Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Jag håller på att göra frukost. Och så är jag lite arg på Selma. För att i natt så har hon, vi har ju den här byrån som vi hade inne på toaletten i vår förra lägenhet. Och i den så ligger det lite så här typ påfyllnadsgrejer. Så här, kanske lite rakhyvlar, saker till fotfilen, skrubbhandskar, alltså så här. Saker som vi inte har öppnat än, som vi kommer använda när det andra är slut. Och den här lilla fröken, hon har öppnat den ena lådan. Och sen har hon dragit ut allting som låg i den på golvet. Och jag vet inte riktigt vad du ska med det till. Vad ska du använda skrubbhandsken till? Det är kaos hela sovrummet och sen så brukar vi ju lägga kläder ovanpå den bara för att vi har ingenstans att slänga så här kläder, ni vet, som man har använt och så vill man slänga dem någonstans. Hon har också liksom slängt alla kläder överallt på hela golvet. Under vloggens gång så tänkte jag att jag ska svara lite på era frågor. Jag bad ju er skriva om ni hade några frågor till mig på Instagram. Det är ganska länge sedan jag gjorde det nu. Så jag ber om ursäkt att det har tagit så lång tid för mig att göra en video där jag svarar på det. Men som ni vet så, ja, är det mycket med alla vloggar just nu. Och jag har typ haft annat som jag velat göra innan och så här. Vad vill du läsa vidare till efter du är klar med matten? Och ingen aning. Faktiskt. Jag har ju kollat på lite olika utbildningar som jag liksom så här eventuellt är intresserad av. Men sen om jag liksom så här faktiskt skulle vilja läsa dem i 3 år, det vet jag inte. Eller om jag faktiskt skulle vilja jobba med det efteråt, det vet jag inte heller. Det största problemet för mig är ju att jag skiftar ju så här på vad jag tycker är kul och intressant och vad jag skulle vilja göra. Och det är ju lite problematiskt när det kommer till att man vill utbilda sig, för att man behöver ju faktiskt motivation för att kunna klara saker och ting. Och min motivation skiftas något så extremt mycket. Helt ärligt så skulle jag inte vilja plugga överhuvudtaget egentligen, om jag ska vara fullt ärlig. Men jag vet ju att om jag ska kunna byta yrkesbana så måste jag ju utbilda mig på något sätt. Jag är jävligt trött att jobba med det jag har jobbat med nu. Och jag kan inte tänka mig att fortsätta jobba med något av det. Så det är lite där det ligger. Sen vet jag liksom inte om jag ska välja någonting som typ så här ger mig bra betalt. Och kanske någonting som jag kanske inte så här tycker är skitkul. Eller om jag ska välja någonting som inte ens garanterar att jag vet vad jag ska göra efteråt. För det finns ju väldigt många utbildningar som är väldigt breda och öppna. Och liksom så här, du blir inte någonting. Men man kan jobba inom väldigt många områden. Och sen finns det ju många utbildningar som är så här, du blir sjuksköterska. Och sen är det man gör. Så jag vet faktiskt inte. Vi fortsätter kolla på mina YouTube-videos. Så slipper jag plugga. Alltså jag är ju så här, allt eller inget liksom. Allt jag gör är allt eller inget. Och det där alltet kan skifta till inget på väldigt kort tid. Så jag vet inte. Något som jag saknade så extremt mycket när vi bodde mitt i Småland, mitt inne i landet. Alltså det var verkligen så här kusten och stranden. För jag är ju uppväxt vid kusten och har alltid liksom så här gått på jättemycket promenader på stranden, och alltid på sommaren så var man på stranden och tillbringat väldigt mycket tid vid havet. Att gå på stranden är som, alltså det är ett sånt här lugn. Bara höra på vågorna och, alltså jag kan inte beskriva det. Men det är verkligen
en av de bästa sakerna som jag vet. Jag har varit ute i 2 timmar. Jag är så frusen. Jag är typ som en istapp. Försöker få tillbaka lite värme i ansiktet. Innan jag hoppar in i duschen så ska jag bara sätta igång riskokaren. För vi ska äta lunch sen. Nu när jag tvättade riset så passade jag mig på att hälla av risvattnet i en liten glasflaska. Så jag ska ha med den här in i duschen. Och efter jag har tvättat av håret så ska jag bara hälla detta på håret. Som jag har förstått det så har ris typ någon form av protein tror jag som är bra för håret. Jag kommer inte helt ihåg hur det funkade. Men man ska inte göra det för ofta. För då kan det vara dåligt för håret. Men någon gång ibland. Kan det vara bra att hälla risvatten på håret. Lite deo, Calvin Klein, Eternity. Vi kör en till fråga nu när jag smörjer in mig. Vill ni skaffa fler katter? Jag vill ha fler katter. En liten kattunge. Men ja, det kommer inte bli någon mer katt. Det räcker gott och väl med de 2 vi har. Det är liksom lagom plats till dem. Det är ganska dyrt att ha katt. Liksom, Siri kostar typ så här nästan 300 kronor i månaden. För hennes försäkring. Selma är lite billigare. Jag skulle vilja ha en till för att jag tror att Siri... Sebbe vill absolut inte ha fler katter. Men jag tror att Siri hade tyckt om det väldigt mycket. Hon är ju väldigt så här fylld av energi och gillar att leka och springa runt och Selma. Vem ska den få mest kärlek av? Jag tror Siri hade uppskattat att ha någon att leka med mer. För Selma är inte jätteintresserad att leka med henne. Jag är så taggad på vår lunch idag. Jag har nämligen marinerat ägg. Och så ska vi ha dem till riset. Här har vi äggen. Ursäkta vårt skitiga bord. Men så här ser det ut. Alltså kolla. Så gott. Vad drömmer du om just nu? Stort som smått. Jag tycker inte om att typ så här ha för mycket drömmar och typ gå... Och tänker på att så här hade jag velat ha det och bla bla bla. För att det får mig att må dåligt. För då blir det liksom så här att man bara går och tänker på hur man skulle vilja ha det. Och så har man inte det så. Och då tycker jag i alla fall att situationen som man befinner sig i känns mycket hemskare. För att man typ så här hela tiden går och tänker på att man skulle vilja ha något annat. Jag måste tyvärr ta en paus. Från den här frågan och gå på toa. I am back. För typ såhär, om jag skulle ha drömmar så hade det varit typ att jag hade haft en bättre ekonomisk situation. Jag hade önskat att jag hade kunnat shoppa massa saker som jag vill ha. Jag hade önskat att vi hade haft råd att köpa ett hus. Jag hade önskat att vi hade kunnat åka på semester. Alltså massa sådana här saker som jag vet att jag inte kan göra. Om jag typ så här ska gå runt och ha det här som drömmar så kommer man ju tänka på det och då känner jag att tillvaron som jag lever i just nu känns så mycket sämre. För att då jämför jag ju det med det jag drömmer om. Istället för att liksom så här försöka uppskatta det jag har just nu och försöka se någonting bra i så som det är just nu. Även fast det kan vara väldigt svårt att göra det ibland. Så ändå försöka få de här små grejerna som
kanske är positivt om man vänder det på någon jävla vänster. Vi blir hela tiden matade med att typ att en viss livsstil är bättre än någon annan, och att man hela tiden, man ska vara så framgångsrik som det bara går, man ska tjäna så mycket pengar som det bara går, man ska ha det dyraste huset, man ska ha den dyraste bilen, alltså hela tiden blir man matad med såna här saker. Och jag tror liksom inte att det är bra att gå runt och tänka på sådana saker hela tiden. Jag tror heller inte det är bra att man typ så här ska känna att man ska behöva uppnå en massa saker och behöva kunna ha vissa saker i sitt liv för att det liksom ska vara bättre. Så nej, jag försöker faktiskt att inte ha några drömmar. Och liksom, jag menar inte så här att det är fel att ha drömmar och drömmar om saker och bla bla bla. Men det jag har märkt med mig själv i alla fall är att jag ser liksom inte, man kan ju säga det som så här att man har ett mål och man vill uppfylla det. Men jag funkar inte på det sättet. Jag kan inte ha en dröm som jag har och liksom tänka att, alltså det blir liksom inget, det blir ingenting positivt för mig. Jag kan bara tänka det som att det är mycket sämre som det är nu, och det hade varit mycket bättre om den här drömmen hade gått i uppfyllelse. Så liksom, jag ser inte det som någonting positivt för mig. Det gör inte mig motiverad, utan det gör snarare mig mindre motiverad och ledsen. Så jag, just för mig, så som jag fungerar, så vill jag inte, alltså, tänka de banorna, för jag, ja, alltså det, där är ingenting positivt för mig att hämta i att tänka på någonting som jag skulle vilja ha och inte ha. För det blir bara negativt för mig. Det är ju faktiskt ganska viktigt att kunna leva i nuet. Och jag känner att många gånger när jag har mått väldigt dåligt så är det mycket för att jag tänker på allting som jag skulle vilja ha och inte ha. Och drömmar som jag har om olika saker, men som jag inte har just nu. Så jag har kommit fram till det att för mig funkar det inte att ha massa drömmar, för jag mår bara dåligt av det. Ska vi ta en till fråga kanske? Ditt och Sebbes drömjobb. Jag kan ju inte svara för Sebbe vad hans drömjobb är. Men mitt drömjobb i alla fall, jag vet inte. Typ ha en ett hem för hemlösa katter. Ta hand om dem och jobba med katter. Så om jag någon gång i livet blir rik, så ska jag göra det. Så ska jag öppna upp ett katthem och ta emot hemlösa katter och försöka omplacera, och om det inte går att omplacera, bara ha dem och ta hand om dem där så att de får leva ett bra liv. Det hade jag absolut velat göra. Det hade varit skitkul. Det kanske är också svar på den frågan om vad som är min dröm. Då kan man väl säga att det är min dröm. Men det hade varit skitkul faktiskt. Love me some cats. Yes, Selma. Selma ser inte lika glad ut. Selma säger, jag vill inte ha andra katter. Jag vill vara själv. Och ni får faktiskt inte svar från Sebbe, för för jag som inte vet det, men alltså han tycker inte det är jättekul att vara med på video och sånt här. Alltså, han är ju med i bakgrunden och sånt för att vi lever tillsammans. Och han är ju liksom inte så här att han bara, jag vägrar vara med, jag vill inte synas och bla bla bla. Men han tycker ju inte det är kul att vara med. Och han undviker gärna det. Jag tänker inte köra upp kameran i hans ansikte. Vad är ditt drömjobb, Selma? Vad vill du jobba med? Här har vi kvällens middag. Samma som typ alla andra dagar.
Det blir inte så mycket roligare. Så jag bara har en liten uppdaterad variant med ris till istället. Jag och Sebbe ska köra till, jag tror det blir Rusta. Vi behöver köpa duschkräm. Den är slut nu. Se om vi hittar någon kul som vi tycker luktar gott. Jag vill ha en som luktar äckligt. Ja, förvåna mig inte. Det luktar äckligt. När man behöver skrapa. Inne i bilen. Hej, mitt vinterland! Nej, sluta, jag fryser balla av. Ska du ha tampong? Nej. Det är bara handtvål. Ska du skicka upp? Ja. Du skulle kunna ta två sådana. Annars är det ju de och bäst. Denna luktar gott. Ja, den luktar det faktiskt jävligt. Ja. Mm. Jag tyckte denna luktar god. Ja, jag tyckte den luktar god. Men den har du ju haft den där ni var. Ja, men den kör. Den är ganska bra. Ja, den brukar funka bra. Den funkar bra. Den luktar inte så mycket heller. Nej, den måste stoppa svaret. Ja. Duschkrämen som vi valde att köpa. Det blev den här Nivea. Jag hatar såna här stora förpackningar. För jag tycker det är så svårt att alltså, stå och hålla dem i duschen. Och så väger de mycket och så tar man alldeles för mycket. Så vi har en sån här gammal förpackning. Så jag tänker att jag ska återanvända denna. Denna ser ju lite tråkig ut för limmet är kvar, men jag orkar inte hålla på och fixa med det. För att egentligen tycker jag den här boken är ganska, eller förpackningen är ganska ful för den är gul. Så jag tänker att jag sen har hittat, eller när fler saker tar slut. Typ som denna, förpackningen är lite finare. Så byter jag till en annan. För jag vill göra så här med vårt shampoo och balsam sen också. Så att alla burkar som står där är samma förpackning. Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir perform and all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas. A moment we'll fill with love and joy. Ska vi ta en till fråga kanske? När ska du renovera köket och vad ska du göra om? När vet jag faktiskt inte. Vi får se när det blir av. Och det jag har tänkt göra det är ju att måla om luckorna för att de är väldigt, väldigt slitna. Sätta ner handtag och sen på väggen där liksom köksluckorna och sånt inte är. Sätta upp lite grejer för att det ser väldigt tungt ut. Och sen så vi har nya stolar som funkar med bordet. Så det är inte så här. Eller jo, det är ganska mycket eftersom alla luckorna ska målas om. Men det är ju inte så här mega mycket. Jag tror i alla fall det blir fett. Är de där, tror jag? Sluta. Kom med julklapp. Den hängde på dörren och jag bara, vad fan är den? Här är Sebbes julklapp. Det är dags för mig att säga hej då. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det jättebra så ses vi i nästa video. Hej då.